Den 15 februari startar vaccineringen mot covid-19 på Karlstad CCC. Inne i entréhallen så finns det 9 bås för vaccinering uppbyggda. Man kommer till att börja med att vaccinera folk på bokade tider mellan klockan 8 och 17 på vardagar. Trots ett större vägbygge på Tagelandergatan så kommer det ändå att vara möjligt för bilar att ta sig ända fram till dörren. Glimt Värmland har träffat Mattias Nord som är vd på Karlstad CCC och han tycker att det ska bli kul att se folk i lokalerna igen efter ett tungt år. Ja, det har varit ett jättetufft år. Det här är ett år som jag inte vill ha tillbaka och förhoppningsvis så börjar vi snart se en ände på det. Det börjar ju redan i mars 2020 här så att vi nästan ett helt år med den här pandemin. Ni har ju fått en viktig roll här nu då och när det gäller vaccination och jag har sett att ni har fått in Tingvalla gymnasiet. Det blir lite puls i huset igen. Ja, det är jätteskönt. Jag vill säga jätteflera gånger, men det är verkligen skönt att det händer saker. För det har varit en tuff del att ha så tomt. Det är klart man kan hantera kostnadssidan, men att inte ha något att göra, inte ha en vettig sysselsättning för folk att gå till är också rätt tufft för skallen. Så därför ser vi fram emot vaccinationerna här. Vi var ju provstation för under influensavaccinationen i höst. Och det tyckte vi gick jättebra och uppenbarligen tyckte Region Värmland också att det gick bra eftersom man väljer oss en gång till nu. Hur länge så var det blivit klart att det skulle bli här den här lite större modellen som vi är framme vid nu? Du, det är inte så länge sedan. Vi har ju fört dialog med dem sedan influensavaccinationen och sen har vi ju kikat på hur flödesscheman ska se ut och liknande. Men det är bara någon vecka sedan som vi fick påskrivet att det blir klart. Det här med flödesschema och så, det är ju mycket som är viktigt med det här nu. Man ska vila efter och så där. Berätta lite. Ja, det finns ju två aspekter. Dels är det ju alltså att fortfarande hålla distanseringen så att folk inte smittar varandra med här i kön eller smittar andra. Men dels är också det en säkerhetsfråga att man ska känna sig lugn och trygg när man kommer hit. Och det ska vara tydligt. Jag kan tänka mig att många känner mycket inför den här vaccinationen. Både lättnad, oro och rädsla. Och då är det ju vår uppgift att bidra till att det blir en trygg miljö. Så man kommer att slussas in i huset ganska tydligt när man kommer. Det kommer inte vara någon tvekan om vart man ska gå in och man har ju fått sina förbokade tider så man behöver inte vara här långt i förväg heller. Och då kommer jag gå in här i den vänstra dörren hos oss på sin tidsslott som det heter. Men vi går in och kikar då. Det gör vi. Ja, då är vi inne här då och då blir det ju, vi är i rulltrappan här, det blir två spår in här. Ja, det stämmer. Man kommer ju komma in, man kommer att registrera sig när man kommer in och sen så delas man ju upp då på, ändå går man till höger om rulltrappan eller också går man här till vänster om rulltrappan och sen finns det ett antal vaccinationsbås här inne då, dit man blir anvisad och så får man sin spruta och sen så går man till ett efterväntrum där man får vila en stund för att vara säker på att det inte kommer några reaktioner, allergiska reaktioner eller annat. Hur många kommer ni att kunna vaccinera här på en dag? Följer man de här tidsslottarna så är det ganska många människor per dag ändå som kommer att passera. Man tittar på det, ni har ju haft allt möjligt här inne. Jag har till och med varit på proffsboxning här inne. Så ja, visst är det häftigt? Det finns allting här inne. Ja, men det är det som jag tycker har varit kul under de här 10 åren. Det är ju faktiskt nästan på dagen när vi står här, 10 år sedan vi hade invigning. Och det har ju varit en häftig resa. Det har inte bara varit de här klassiska kongresserna och vanliga konserterna utan proffsboxningen som du nämner är ett otroligt kärt minne just med att vi fick vara stället där Sveriges första fullängds proffsmatch i boxning faktiskt gick av stapeln. Häftigt att få rigga en ring uppe på i kongresssalen och annat. Häftigt minne. Ska vi ta vänster eller höger? Vi kan ta höger. Då är vi framme här och här har vi en massa bås. Berätta tanken och strategin här. Ja, det handlar ju om att få in folk i lugn och ro återigen. Alltså det här är ett systematiskt men också lugnt och tryggt sätt. Man kommer in genom entrén där borta, man får bli anvisad till ett bås. Man tas emot, man registreras, man får gå in, man får sin spruta.
och sen följer man flödet. Så går man ut och sen så viker man in här och då finns det här efterväntrummet. Nu är inte det helt förberett, men där man får sitta en stund och där det finns personal som kikar till en lite grann. Och sen efter avklarad vaccination så går man ut på baksidan. Och det är just därför att man inte ska korsa kön en gång till, utan att flödet är, man kommer in, man slussas rätt, man väntar och man går ut på baksidan. Jag kan säga att ni har liksom två gator in här som ni har era olika vaccinationsplatser på. Ja, precis. Just nu har vi faktiskt till och med fyra gator in. Dels är det en huvudingång för vaccinationen där man då delas upp. Så vi har fem bås på framsidan och sen har vi fyra bås på baksidan. Så totalt nio vaccinationsstationer. Sen har vi så där blir det två gator. Sen har vi en gata för de som ska in i huset. Det är av andra skäl som är helt åtskild från vaccinationen. Och sen så har vi en helt separat ingång för Tingvalla gymnasiet för att de inte ska vara ett komma i kontakt med vaccinationsflödet helt enkelt. Ja, ni får göra en insats där också. Jajamän, och det är också rätt kul att få vara skolmiljö. Det var ju när vi fick frågan från kommunen så handlade det väldigt mycket om att hitta en trygghet mot regionen för att inte de här två målgrupperna, om man får kalla dem, skulle liksom korsbefruktas. Men när vi hade kikat på det så kunde vi hitta ett flöde och göra det möjligt för Tingvalla-eleverna också att komma in i huset på ett bra sätt genom en separat ingång. De går direkt ut upp till plan 3 och där och på några andra plan har de sina skolsalar nu under ett antal veckor. Men vi fortsätter in och kollar vart man får vila upp sig då. Jajamän. Det här inne vi kommer att ha, det kommer att vara vilorum efteråt. Man inte har en allergisk reaktion på det här. Ja, men så är det. Alltså att man behöver vänta, sitta i lugn och ro för att se så att det inte blir några reaktioner. Då kommer det här utrymmet vara fullt med ett antal stolar. Det kommer det vara stolar som är lätta att sanera mellan varje person också. Liksom torka rent och desinficera. Så därför är det inte våra stolar som är gjorda för restaurangmiljö. Så det ska möbleras här senare i veckan. Det är ett jättetänk bakom det här för att få allt att fungera. Ja, men det är det verkligen. Och jag tycker det är därför det är kul att vi har fått uppdraget. Dels så tror jag handlar om att vi har stora luftiga lokaler och bra flödesschema. Och dels också en förmåga att skapa miljöer i våra miljö. Alltså det här huset är ju redan från början byggt med tanke på största möjliga flexibilitet. Vi nämnde boxningen till exempel. Och det är ju för att snabbt vara anpassningsbara utifrån kundens önskemål. Och i det här fallet så är det ju kunden Region Värmland. Och det är de vi ska hitta en lösning för. Så kliver man ut genom den här dörren ut på bryggan här, så får man se klarar den och så tänker man, ja, jag är klar. Precis. Så är det. Det blir ju utgång här åt det hållet, ut på gång- och cykelvägen och så tar man sig lätt härifrån. Och det här flödesschema som jag pratade, det börjar ju redan utanför, så det finns dels ett kösystem och sen finns det också ett cirkulationssystem för bilar. Ifall man har chaufför med sig, svårt att gå, så ska man kunna bli körd i princip hela vägen fram till dörren. Sen har vi ju inte jättemånga parkeringar utanför, men det finns åtminstone ett flöde för bilar. Har du någon siffra på vad många ni har haft inne här på de här 10 åren? Vi brukar räkna drygt 200 000 kommersiella gäster. Det är de vi kan räkna då, som på något sätt gör ett ekonomiskt avtryck genom en biljett, genom att köpa en godispåse, genom att köpa en öl eller äta mat. Så drygt 200 000 per år blir ju drygt 2 miljoner, kanske 2,3 miljoner någonting sånt som har passerat kommersiellt. Sen är det många som har varit inne och bara titta på lokalerna. Många väljer att kliva in hos oss och kanske fotografera sig och annat med de här ljusinsläppen. Så att där finns det väl några 100 000 till kanske. Har du någonstans mellan tummen och pekfingret vad många ni kommer att släppa igenom här nu under den här tiden som kommer? Du menar för vaccinationerna? Ja. Jag vågar inte uttala mig om den siffran, för det är ändå regionens eget flöde. Har du någonting att säga här till folk som kommer här, hur man ska tänka när man ska besöka CCC här och få den här vaccinationen? Ja, välkomna hit. Ta det lugnt, passa på att vaccinera er och hör gärna av er om ni har några frågor till oss. Jimmy Rönngren, projektledare här för konferenser, och nu är det ju vaccinationsbiten här och så. Vad många räknar ni med? Får vi lite siffror då?
Ja, de har ju kapacitet på att ta emot. Vi har ju 9 stycken bås och man räknar med 5 minuter på varje bås då, varje patient så att säga. Så att man kan ju plocka ungefär 100 i timmen då, 100-120 i timmen när det är full kapacitet. Men det här kommer ni att trimma sen efterhand. Det här är väl första gången man gör något sånt här? Det är ju första i den skalan då, så att det är klart att det kommer att förmodligen inte vara den skalan från början, utan man kommer förmodligen växla upp det här ju mer varm i kläderna man blir. Jag har sett att det har varit bokat någon konferens här också. Det är lite puls igen, lite puls. Ja, men det börjar hända lite grejer. Det är kul. Kul när det kommer lite folk i huset igen. Ja, och sen så är du regerande mästare i Glimt TV Open i golf också. Det var en härlig dag då, du och Örjan Rippel där. Det var fantastiskt kul. Och det är klart vi ska försöka försvara den titeln till sommaren. Ja, ni kommer att få hårt motstånd, kan jag lova. Det skulle jag tippa på.